Värmemaskiner och termodynamikens andra huvudsats. I den här diskussionen kommer reservoarer vara viktiga. De har stor total värmekapacitet. Total menar alltså stora CP. Är massan gånger lilla CP som är per kilo. Har de stor total värmekapacitet så ändrar reservoarerna inte temperaturen nämnvärt under processen vi ska betrakta. Och det är viktigt att en reservoar inte tappar i temperatur om den ska hela tiden bidra med en viss temperatur. Så vi kommer ha en källa med hög temperatur TH och en sänka med låg temperatur TL. Och då kommer värme naturligt att överföras mellan källan och sänkan utan att vi gör någonting speciellt. Det är definitionen av värme som vi hade i kapitel 2. Värme definieras som den energiöverföring som sker på grund av en temperaturskillnad. Men det intressanta nu är, kan vi få ut arbete av det här? Och grundtanken här är ångmaskiner. Att vi har någonting som är varmt, kanske något som vi bränner. Så försöker vi få ut arbete, att ångmaskinen driver någonting. Definitionen av en värmemaskin är, steg 1 får värme från TH. Steg 2 är värme ger nettoarbete ut. Steg 3 ger värme till sänkan. Och steg 4 är att den är cyklisk. Och det här kallas på svenska kraftproduktion. En kraft märks att det är en axel som snurrar någonting och producerar el ut. Så låt oss inte rita ut de här reservoarerna hela tiden. Utan bara tänka att vi har något abstrakt sätt att få in värme i systemet. Och släppa ut värme här till en sänka. Så låt oss fokusera lite mer på energibalansen. Energibalansen är, nettoarbetet ut är ju uppenbarligen om energi bevarat. Och det är inte några andra förluster här. Så är det QH minus QL. Helt enkelt för att den totala QH har jag ritat en fet pil här, så går det ut en del arbete och det går bort en del till sänkan. Deriverar man avseende på tiden så får vi samma sak för energiflödena i watt. Och det här är ju i joule annars. Den termiska verkningsgraden blir då, informellt brukar man säga, det vi får genom det vi betalar för. Och det här är det som driver alltihopa, det är QH. Det är mycket värme vi fick från källan. Och du får ut det här. Om flödena är konstanta, så som jag sagt tidigare, bara då, så kan vi dela med delta T här och få istället effekterna som vi bara kan dela med varandra. Så antingen så tar du hur många joule du har delat med varandra eller hur många watt du har delat med varandra om du har konstanta flöden. Låt oss titta vad som finns inne i den här maskinen då. Så ett exempel på en värmemaskin kan vara att du har apparater som vi pratade om tidigare, komponenter. Vi har en värmeväxlare här som tar in värme. Det går till en turbin. Turbinen kan då ge vårt nettoarbete ut. Värmeväxlare kan ge ifrån sig värme. Och så kommer en pump som höjer trycket för att kunna gå tillbaka och göra det här till en cyklisk process. I en värmemaskin så kallas ofta den här biten panna eller boiler på engelska. För att vi tänker att vi bränner någonting här ofta. Medan den här värmeväxlaren kallas kondensor. Det kommer ofta in en gas här och den låter genom att avge värme så kan den kondensera. Kom ihåg, skilj det här från kondensator på svenska som är capacitor på engelska som är något som har med elteknik att göra. Så vi har vår lilla värmemaskin här och den drivs av den här temperaturdifferensen, TH till TL. Men en viktig fråga här, ska vi kunna spara den här och slänga bort den här värmen? Det verkar ju slöseri, varför måste vi egentligen ha den där kondensorn där? Varför måste vi egentligen dumpa värme till en sänka? Och det är precis formuleringen av termodynamikens andra huvudsats när folk funderar på den först och kommer fram till den. Vi kommer ha mycket mer effektiva formuleringar senare. Men just nu kan vi bara säga att Kelvin och Planck formulerar så här. Om du inte har någon sänka att dumpa till utan du bara har en källa och så driver du, försöker driva en maskin med det, så kommer du aldrig få ut något arbete från det kombinerade systemet. Så C här står för kombinerat, combined. Det kombinerade utarbetet kommer alltid vara noll eller negativt. Du måste pumpa in arbete i så fall. En liten annan fråga är, kan vi kyla saker då? Om vi har en sänka här och vi vill ha en värmeöverföring från sänkan. Vad ska vi stoppa här då? Ja, en kylmaskin. Men då måste vi alltså arbeta in om vi jämför med den tidigare processen. När vi hade härifrån till hit så gick det av sig själv och då kommer ut arbete. Då måste vi pumpa in arbete för att flytta energi från sänkan till källan. Och då definierar man inte en termisk verkningsgrad, eta TH. Utan vi definierar en coefficient of performance, eller COP. Det är samma typ av definition, men de kan bli större än 1, så vi använder inte ordet verkningsgrad för det brukar vara i procent. Så i fallet med en kylmaskin, till exempel kylskåp, där kyls ju insidan, vi tar bort energi, termisk energi från det som är inne i kylskåpet genom att pumpa in arbete.
och släppa ut värme till köket. Enligt energins bevarande får vi den här relationen och vi ser då att coefficient of performance för en refrigerator, kylskåp, är QL, hur mycket vi lyckas transportera bort, genom hur mycket vi betalar för, hur mycket vår elräkning dras för att komma in nettoarbete för att göra det här. Om flödena är konstanta kan vi återigen uttrycka det i effekt. Och en relaterad fråga till Kelvin och Plancks påstående av termodynamikens andra huvudsats är: kan man bygga en evighetsmaskin? Den första typen betyder bara att energi inte är bevarad. Och det är ganska lätt för folk att förstå att det inte går. Men typ 2 brukar vara lite klurig, att det har att göra med entropi S som vi kommer att prata mer om sen. Och det är en lång diskussion om det i boken. Den är ganska trevlig. Det finns mer diskussion här till exempel. Och det här är Boyles exempel på en evighetsmaskin som alltså inte går att realisera i verkligheten. Nu ska vi prata om processer. Att termodynamikens andra huvudsats ger vissa begränsningar på en naturlig process. En reversibel process, om man kör den baklänges, reverserar den, så återgår omgivningens tillstånd till det ursprungliga. Det vill säga inget nettoarbete, ingen nettovärmeöverföring på omgivningen. Som exempel, om vi trycker in den här pistongen så ändrar vi ju egenskapen hos gasen. Men vi sen släpper ut den igen tillbaka, så om det är en reversibel process så har vi då inte utfört något arbete eller överfört någon värme fram och tillbaka från omgivningen. För att det ska kunna vara möjligt så måste den vara kvasistatisk. Det måste vara en succession av jämviktstillstånd. Men om vi hade friktion så kommer inte omgivningen att kunna återgå till det ursprungliga. För att även fast vi är tillbaka här, vi har tryckt in och så har vi fått tillbaka, men vi har ändå förlorat i själva processen energi. Då är processen inte reversibel. Så ett typiskt sätt varför en process är irreversibel är för att vi har friktionsförluster. I verkligheten har vi alltid friktionsförluster. Så det här är en idealiserad process där vi hoppas att vi inte har det. Notera, reversibel betyder inte bara att man kan köra den baklänges. Det är inte så svårt att köra den här processen baklänges, man kör den bakåt bara. Utan det viktiga är, för att den ska vara reversibel måste det här gälla systemets växelverkan med omgivningen. Har vi en reversibel process så kan vi göra en Carnot-process. Här är Carnots bok som jag nämnde lite om tidigare, från 1824. Han tänkte i termer av ångmaskiner. Så vi börjar med ett visst tryck och en viss volym, det här är specifik volym per kilo. Så prickar vi in ett tillstånd 1 för en viss tryck och en viss volym. Och så gör vi en isoterm expansion. Det vill säga vi bränner någonting här i ångmaskinen. Vi tillför värme. Men vi låter systemet hålla vid konstant temperatur. Och sen isolerar vi. Det är en adiabatisk process vi pratade om tidigare. Adiabatisk betyder från adiabatos. Inget får passera, ingen överföring av värme. Och så låter vi systemet självt här expandera till punkt 3. Och sen tillför vi arbete för att komprimera systemet isotermt till tillstånd 4. Och sen kör vi tillbaka adiabatiskt utan värmeöverföring till tillstånd 1. Och nu har vi bildat en cyklisk process 1 till 4. Och det står väldigt detaljerat beskrivet i boken. Varje steg, om du inte hänger med här, så titta noga på bilden i boken och försök följa det här i detalj vad det man egentligen gör. Men det här är alltså ett diagram som representerar det man gör. Så det är alltså något som går runt och vi får ut ett viss mängd arbete. Därför att den här processen får vi ut arbete, det är aran under den här kurvan. Och den här processen så betalar vi arbete, det är aran under den här kurvan. Och den minus den så får vi den här aran kvar. Carnot insåg att det här är en idealiserad process. Om vi skulle kunna höja den här temperaturen till exempel i pannan så får vi mer arbete. Det blir en liten extra area här om vi skulle kunna höja den här linjen. Kelvin bland annat insåg att det här kan man sedan använda för att definiera en temperaturskala som man använder för att definiera Kelvinskalan. Så en termodynamisk temperatur betyder att om vi gör en reversibel process med värmeöverföring QH och QL som vi ser här, så kan vi definiera temperaturen H och temperaturen L, förhållandet mellan dem på det här sättet. Vi måste ändå definiera en slags nolltemperatur, men alla förhållanden kan vi sedan definiera via hur mycket värme som överförs i en reversibel process. Det är ganska abstrakt och inte riktigt praktiskt för att göra en temperaturskala, men principiellt är det väldigt viktigt. I boken har man väldigt mycket utrymme till det här, att man ska kunna välja någon annan funktion här av temperaturer. Det är alltså ett val man gör. Gör man det här valet, och om allt är reversibelt, att förhållandena mellan värmen och temperaturen är lika i hög och låg, alltid samma konvention för värmen. En Carnot-process blir då, termiska verkningsgraden är ju nettoarbetet ut genom hur mycket vi har bränt, hur mycket vi har pumpat in här. Och stoppar vi in energins bevarande så får vi att nettoutarbetet är QH minus QL.
Det förenklas till det här. Och enligt den här termodynamiska temperaturskalan så är det helt enkelt det. Så Carnot ger oss en väldigt, väldigt enkel formel för hur mycket termiska verkningsgraden för en ideal process. Och vi ser att bara om det här skulle vara otroligt mycket mindre än det här närmar vi oss en perfekt process. För alla processer med ändliga temperaturer så får vi aldrig en perfekt termisk verkningsgrad. Och det är en viktig insikt som har att göra med termodynamikens andra huvudsats.